Det har blivit lite av en tradition att när Gång Camping beger sig utomlands så sker det med båt. Och så även denna gång. Vi är på väg till Fredrikshamn och Danmark och där ska vi utforska sand i alla dess former. Från Skagen i norr till Röme i söder. Mycket välkomna att följa med. Oavsett vilken av de 4 avgångarna till Fredrikshamn som du väljer så inleds överfarten med en passage genom Göteborgs underbart vackra hamninlopp. Och när vi når öppet vatten så finns det gott om möjligheter till fynd och förströelse inomhus. Efter 3,5 timmar så är vi framme i Danmark och styr norrut mot Grenen, som är namnet på den allra nordligaste spetsen av Skagen. Från parkeringen så tar du dig vidare den sista biten antingen till fots eller med Sandormen, en traktor med släpvagn som kör skytteltrafik med passagerare för 30 kronor turen. Själva Grenen består av sand som transporterats av havet norrut längs med hela Jyllands västkust. Och spetsen ändrar utseende dagligen beroende på väder och vind. Det råder badförbud på grund av de starka strömmarna i området, men den som vill kan prova känslan av att ha en fot i varje hav, för här möts nämligen Kattegatt och Skagerrak. I byn Skagen så går det mesta i gult, förutom nere i hamnen där de röda fiskebodarna ligger tätt. Här erbjuds färsk fisk och skaldjur i alla dess former och detta är ett väldigt populärt ställe att njuta av det danska gemytet. Själv så är jag på jakt efter godsaker att ta med till campingen för att laga till dagens middag. Eftersom vi befinner oss just i Skagen så finns det väl ingenting bättre eller godare för den delen att äta än just en toast Skagen. Och här så har jag allt det göttiga som behövs till denna klassiska smörgås. Nej, vänta lite. Nu har vi allt. Först då skalar vi räkna. När löken och dillen är hackad så är det dags att börja med geggan och här råder lite delade meningar om vad som ska ingå i den. Själv så tycker jag bäst om majonnäs och crème fraîche och räknar med ungefär 3 matskedar av varje per person. Och avslutningsvis toasten, den steker vi rakt i pannan med mycket smör på båda sidorna. Vill man lyxa till det så toppar man med lite löjrom. Och så garnerar vi det hela med lite grönsaker. Där har vi den, en toast Skagen i Skagen. Skål för Danmark! Svårt. Basen för våra utflykter kring Skagen är vackra Paul Egg Camping, en av många fina anläggningar som finns i området. Standarden på campingen är mycket hög med nyrenoverade faciliteter. Här finns inga raka vägar eller gångstigar utan allt ringlar sig fram genom den frodiga grönskan. Ofta är man omgiven av buskage vilket gör att tomterna känns mer privata och campingen upplevs som mindre än vad den faktiskt är. Efter frukosten så gör vi som flyttfåglarna och ger oss av söderut. På vägen passar jag på att stanna vid Råbjer Mile. Ett exempel på att mycket sand inte bara är en välsignelse. Den 1 gånger 1 kilometer stora dynen är ett enastående utflyktsmål.
Den är också något av en orm i paradiset. Kruxet med den här sanddynen, det är det här. Vinden får den att flytta på sig med ungefär 15 meter varje år. Så om 150 år så har den tagit sig hela vägen ner till kusten, ödelagt en by och lagt sig över vägen som går mellan Fredrikshamn och Skagen. Alldeles intill så ligger den tillsandade kyrkan. Ett både tydligt och skrämmande exempel på vad den vandrande sanden kan ställa till med. Kyrkan uppfördes första gången i slutet av 1300-talet, men idag så återstår bara tornet. Högre makter rådde nämligen inte på sanden som ständigt omslöt byggnaden och 1795 så övergavs den. Och för att man ska få en uppfattning om storleken på hela kyrkan så har den markerats med käppar. Sex timmar söder om Skagen så ligger Römö, en platt ö vid den tyska gränsen som har gott om sand och vind. Det gör att många drakflygningsentusiaster söker sig hit och under vårt besök så pågick den årliga Drakfestivalen. Detta är en färgsprakande tillställning där fantasin inte tycks finna några som helst gränser, på gott och ont. Granne med festivalområdet på stranden ligger Lakolk Camping, en jätteanläggning om man ser i förhållande till hur liten och avlägsen Römö är. Här finns restauranger, mataffär och butiker. En av campingens stora dragplåster är närheten till de till synes ändlösa stränderna. På campingen ser jag också några udda skapelser som skvallrar om vilken aktivitet som väntar härnäst. Blowcarts. Vid den södra stranden på Römö så hittar vi Tom och hans rullande butik där han erbjuder möjligheten att prova på att segla på öns enorma stränder. We're now on one of the widest beaches in Europe. So no matter what wind direction we've got, as we do have got a dedicated area from 4 by 4 kilometers, you basically can sail with every wind direction. Well, in other places where you do have got very long but narrow beaches, you're always very depending on the wind direction. Of course, you need to know where the wind is coming from. And today with this wind, it is quite easy to see that the wind is coming from that side. When we take the blowcart, you do have got a handlebar, and it works exactly the same as with a bicycle. You also do have got this rope. Then you just easily pull the rope, you go faster. If you let go, you slow down. Brakes, in case you want to stop, you don't have brakes. Okay. So when you want to stop, you always drive straight into the wind, and then it only takes a couple of meters and you stop. Just go a bit more to your left. Now pull the rope a bit, and a bit more. Just a tiny bit more to your left. Tom ger mig några sista goda råd innan de bär iväg över det till synes oändliga havet av sand. Och det tar några vändor innan jag får fart på ekipaget, men sedan är det bara att skota hem och njuta. Du behöver inte vara seglingskunnig för att testa blowcart. Tom ger lektioner till alla mellan 8 och 80 som vill segla. Och här riskerar du inte att bli blöt eller sjösjuk. Perfekt! For me, it is the most relaxing thing that I ever did discover. Especially on days like this, you do have got a whole beach for yourself. Nobody around you, no cell phones, no computers, no email. Total feeling of freedom. You do have got total silence around you, and it is just only the wind that is blowing you forward. Total freedom. Minimum wind we do need is about 3 to 4 meters a second, up to 15 meters a second. When you do sail with the wind, you only can go as fast as the wind. No matter how big your sail is, you only will go as fast as the wind. But when you're sailing 90 degrees on the wind, what is called half wind, you will go twice, 2.5 times the speed of the wind.
På Römes enorma stränder så möter jag ekipage i alla dess former. Här finns gruppseglarna som tävlar mot varandra, dragsten som seglar om alla andra, fordon med kitesegel och hemmabyggen där fart inte är prioriterat. Oavsett fordon så njuter vi alla lika mycket av den underbara känslan av att segla på torra land. Och nu har nästan alla drakarna packat ihop och vi ska strax göra detsamma. Tack så mycket för att ni har varit med oss på vår resa från norr till söder i Danmark. Och så hoppas att vi ses snart igen, antingen i den här kanalen eller någonstans ute på vägarna. Färjetrafiken mellan Göteborg och Fredrikshamn sköts av Stena Line. Till spetsen på Skagen tog vi oss med Sandormen. Blowkart på Röme arrangeras av Windriders. Och under vår vistelse bodde vi på Pål Egg Camping i Skagen och Lakolk Camping på Röme.